Så här är det. Vi alla människor och vi alla kan göra fel. Det är någonting som ligger i att vara en människa. Man gör fel ibland. Det är okej att begå misstag. Men ibland när man gör någonting fel så kan det gå riktigt, riktigt snett. Och det kan strula till det ordentligt. Vilket kan... Då kan man säga så här. Men du hade ett jobb. Varför klarar du inte av det här? Snälla. Lite den där känslan ska vi få idag, för vi ska kolla på bilder där det är folk som har totalt misslyckats och så har det blivit en ganska komisk effekt på det hela. Jag kan säga så mycket som att jag har testat mig mot färgblindhet och jag är inte färgblind, men jag kan säga direkt att dessa fyra pennor som vi ser framför oss här är inte gula, alltså yellow som det står. Jag tror nog att en av dem är gul. Eller vad tycker ni? Det här är ganska oschysst mot den som är färgblind och så ger man de här pennorna. Då vet ju inte den personen vilken som är gul. Om den nu tror att alla är gula. För att det här är bara så fel. Den här bilden är ganska sjuk. Faktum är, jag tänker inte säga vad det är. Ni får själva lista ut och ni får själva läsa här. Vad tror ni kan vara felet här? Kommentera om ni hittar det. Men ja, det är ganska sjukt detta här. Att det liksom står på en sån McDonald's-skylt. Ganska komiskt också. Katter har ett jobb. De ska fånga möss och råttor och sådant. Den här katten... Ja, den var inte så duktig på sitt jobb här. Alltså jag tänker lite så här. De här plastleksakerna, massproduceras inte de eller görs de typ för hand om en person? För den personen, den har bytt plats på de här typ öronen och svansen här på Pikachu. Den personen måste ha varit väldigt trött på sitt jobb, om det nu var en person som gjorde detta. För att det här ser inte bra ut alltså. Den här gaten, den fyller verkligen funktion här. Den stoppar många bilar kan jag tänka mig. Jäklar. Den gör sitt jobb väldigt bra här, eller vad tycker ni? Handen betyder att man ska stanna och den andra betyder att man ska gå. Här visas båda två, så hur ska man göra? Jag tror man nog får kolla på trafiken här för att... Den skylten går inte riktigt att följa när båda två lyser. På skylten på denna bilden står det att man absolut inte under några liksom, det finns liksom inte att man lämnar några möbler här. Inte under några omständigheter överhuvudtaget. Och det var någon som sket fullständigt i det, för här är en mängd stolar här kan vi säga. Alltså. Det står under denna bilden att detta är en useless window, att det är ett helt meningslöst fönster. Jag förstår poängen, det är liksom rätt in i typ en tegelvägg, vilket är sjukt tråkigt, men det fyller ändå en funktion. Man får in liksom luft in här. Så att ja, men visst, det är tråkigt att ha en vägg precis in till fönstret sådär. Det är not nice, inte kul alltså, inte kul. På den här lappen står det att det är en vattenmelon, watermelon. Men för mig, jag tror inte det är en vattenmelon. De brukar ju vara röda, eller hur? Det där ser ut som ett salladshuvud. Den här skylten är riktigt, riktigt bra, för där står down, alltså ner, och så pekar den uppåt. Man blir lite förvirrad, den bara ner, ner. Man bara, va? Vadå ner? Den pekar upp. Den här skylten gör en väldigt, väldigt förvirrad. Och den är typ inte fel heller, för hade man vänt den så hade down stått upp och ner och då hade man inte kunnat läsa det. Så att, jag vet inte, det är mycket fel med den här alltså. Vad ni än gör, följ inte de här anvisningarna, för den vill att man ska cykla in i de här stolparna eller vad det är för någonting där. Jag fattar inte, alltså, vem det är som gjort sitt jobb dåligt här. Om det är den som har färgat det här på gatan där, eller att de här stolparna kom efteråt, för att... Nej, den där pilen, man ska inte följa den. Och här står det att vi ska vara redo för vintern. Och då ska vi köpa såna här skor. Det känns väldigt lämpligt att det är så här man gör sig redo för vintern. Absolut, bra jobbat. Och den här glassen är lite tvärtom. Falsk marknadsföring. De ser inte likadana ut. Liksom chokladen ska vara där uppe och inte där nere. Man blir ganska missnöjd, eller hur? Man vill ju ha choklad och vanilj samtidigt, hallå. Alltså jag hade blivit pissed om jag köpte en back cola och så öppnar man upp och så bara... Nej, jag fick hem Sprite eller vad det nu är för någonting. 7-Up eller någonting.
Fast det har varit en ganska nice plot twist om det är cola i burkarna där också. Så man bara, jag förväntar mig cola, så öppnar man upp, jaha, nu fick jag någonting annat, och så man väl dricker, ja då fick man cola ändå liksom, sådär. Man precis ställt om sig själv. Så då bara blir man liksom, nej, jag ger upp alltså. Så den visar alltså hur man ska gå över, så att man får gå upp på huvud helt enkelt då, va? Eller ja, armar om det nu är okej. Så det är bara att följa och göra precis vad den gör liksom, så är det. Då ska vi se vad som står. Do not enter. Här ska man inte gå in, och sen står där enter only. Här får man bara gå in, står det under. Jag vet inte vilken skylt man ska följa. Så att följer man både och, så lär man ju bara stå kvar. Det här är också väldigt, väldigt duktigt gjort. Jag antar att dörren var där, så den som satte dit räcket sket fullständigt i att det var en dörr där. Den bara, jag har min arbetsuppgift, jag ska göra räcken här. Alla dörrar, jag bryr mig inte om dem, jag bara sätter dit räcket. Så att, ja, bra jobbat. Då ska vi se, här har vi halva priset. Och halva priset är då $10. Och där står att den var på $30. Man sparar $20 och den kostar $10 och det är halva priset. Jag är inte jätteduktig på matte. Men halva priset här är faktiskt $15, så att nej. Det där är en tredjedel. Jag tror det är en glasspinne eller någonting som sitter på glassen där. Jag är inte helt säker, för den är ju typ genomskinlig. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Men jag skulle inte ätit den där glassen alltså. Det här är också väldigt duktigt jobbat. Jag tror inte man ska slänga in en peng där, för man lär ju inte få något godis, för att de är kvar i påsarna i den här grejen. Den personens arbetsuppgift var förmodligen att hälla i godiset där, och han bara la ner påsarna, så den personen bara la ner det och bara, ja, jag tänker inte öppna dem, så att de får vara så. Jag har bråttom, va, så att det får vara så, va. Nej, det här är inte bra. Den här är riktigt klockren, den undercover Coca-Cola bland alla de Fanta-flaskorna där. Det är riktigt nice, fast det är ju Fanta i den, det ser man. Men det står Coca-Cola på den. Jag vet inte riktigt hur den hamnar där. Här ser vi då parkeringsrutorna då man ska parkera i. Och det ser ut som att någon annan har ställt plantor i de här parkeringsrutorna. Om det är så att man måste betala för att stå här, så hoppas jag att den som har planterat de här plantorna då betalar 24/7 för att de står där. För tänk, så vill jag parkera där och så står det plantor i vägen. De kan ju inte stå där hela tiden. Så att, ja, det lär bli dyrt alltså. Jag kan säga som så att den här fläkten i taket här, den har det tufft. Riktigt tufft. När den här projektorn bara är helt i vägen där. Så att, ja, om nu den fläkten hade en viktig funktion, så tror jag den funktionen är borta nu. Då ska vi se vad som står på burken här. Tomatoes. Absolut, det ska vara alltså tomater i den här burken. Det står det på den i alla fall. Och när man öppnar den så, ja, det är väldigt speciella tomater måste jag säga. Det ser ut som typ mango eller någonting annat. Det där kan inte vara tomater i den burken. Nej. Så bara ger man den här apparaten till någon och bara, men kan du stänga av den? Så bara tittar de på den, så står det on, on. Antingen sätter man på den eller så sätter man på den. Du kan inte liksom stänga av den. Det finns inte. Det är på eller på. Du har inget annat val. Detta är ju en bild tagen från en tidning eller bok eller någonting sånt. Och vi ser ju där i början att det står horses. Alltså det är en text som handlar om hästar. Den berättar lite om hästar och sådär då. Och så är det en bild på en ko. Eller de kanske tänkte att det var en häst. Eller så är det en häst i en kodräkt. Det är bara fel det här alltså. Om denna dörren är låst, så lär den förbli låst. För att jag tror inte riktigt man kommer in med nyckeln där. Om det är en väldigt liten nyckel. Man får nog öppna den på andra sidan, tror jag. Jag fattar inte varför man sätter en sån grej över där när man måste låsa upp där. Nej, det här är också bara så himla fel. Så himla dumt. Där uppe står det baby. Och så all the best for a baby. Alltså allt det bästa för din bebis. Typ så här någon reklam eller ja, någonting sånt där. Och under så är det typ så här alkoholhaltiga drycker, typ så här cider och öl och sånt. Ja, det här är inte bra alltså. Det här är bara extremt fel, väldigt fel. Jag tror ingen går på det här, men om det är någon som inte är så erfaren i livet, så kan det gå väldigt fel här faktiskt. Då ska vi se, här har de ställt ut en mobiltelefon i någon elektronikbutik.
där det står floats on water. Den här mobiltelefonen flyter på vatten, och så har de satt en sån här liten minitank här, eller en liten sån här glasgrej här där de hällt upp vatten, där man har då slängt in den här mobiltelefonen så att de kan visa att kolla in, den flyter. Den ligger på botten, så att det här är ju extremt misslyckat. Man bara liksom så här skryter om en mobiltelefon och så ska man visa upp det och så bara ligger den där på botten. Nej, det här är bara så himla misslyckat. Den här produkten är ju färgkodad, det vill säga att lime är grön och lemon är gul. Men ändå har man lyckats lägga dem i fel låda. Så jag hoppas att kunderna inte går på det här. För annars så blir det inte bra. Och här står det forks, det vill säga gafflar. Så det finns alltså gafflar där i, väldigt fina gafflar. Och här står det stopp, det är alltså då ut mot en huvudled eller något liknande som man ska stanna här. Men den som har skrivit stopp har nog stavat lite fel, tror jag faktiskt. Om den inte stavar sådär. Det här är också riktigt, riktigt fel och ganska taskigt också. Det är precis som att det är en gubbe som sitter på sitt huvud eller skiter ut sitt huvud och så har den typ så här rullstolen över sig. Alltså nej, det där är bara så himla fel. Och så kan man också undra, vem är det som får parkera här då? Om det nu är en symbol de använder, vilket jag inte tror att det är. Detta måste vara någon sån här, ja, Taco Bell eller något sånt står det på den. Så det är en typ en tacos. Bara det att det är så här fast food, det ska gå snabbt antar jag. Men det har gått så snabbt som har lagt salladen sidan om brödet som vi ser där. Det ligger inte i själva det här brödet, utan ligger sidan om. Så att, ja, det där är också riktigt, riktigt fel alltså. Och här har vi en påse broccoli står det. Så här, broccoli har fått en ny färg ser jag. Väldigt, väldigt trevligt. Här har vi peppar. Jajamän, ingen pepparmix utan det här är ren peppar. Jag skulle tro att det där är salt eller socker, men ja, tydligen så är det peppar här. Och här har vi en Fanta som lite av det verkar upp och ner. För det är en text där uppe som inte är upp och ner, men just den Fanta-logotypen, den upp och ner. Så det är ju, ja, bra jobbat här också. Då ska vi se, här står left som betyder vänster och den pekar åt höger. Och där står, den under står det höger, men den pekar åt vänster. Så att, ja, det här är inte bra alltså. Man vet inte vad som händer när man trycker på dem när det står så och det pekar åt de olika hållen. Om det är själva pilen som är fel eller om det är texten. Det vet man ju inte, så att man får ju chansa här antar jag. Då ska vi se, på de här lådorna står det strawberries, vilket är jordgubbar. Och så här är det, de är ju inte helt stängda så att man ser ju vad som är i dem här. Ja, det verkar inte vara jordgubbar i dem faktiskt. Här kan man undra hur man ska sätta i batterierna. För att den ena sån skulle vara där uppe, ser vi. Men båda de två är där nere och sen så är de likadana där uppe också. Så att man får ju sätta dem typ snett då. Vilket typ inte går. Eftersom att man måste ha två stycken och den kommer inte riktigt rätt på det heller. Så här går det ju inte att lösa, utan den fjärrkontrollen eller vad det är får man nog slänga här faktiskt. Så det har blivit något fabriksfel, vilket är på de mesta av de här grejerna vi har sett. Som vi ser så kan det gå riktigt snett ibland och det kan bli ganska så, ja men det kan få en komisk effekt. Men samtidigt är det lite synd, speciellt vissa grejer. Så kan det bli va. Men det var faktiskt allt för den här videon. Så glöm inte att trycka på pilla-knappen om du tyckte den var intressant. Och glöm inte att prenumerera heller. Och så kan du kika in en av videon som dyker upp här på skärmen. Så får du ha det bättre än bäst. Hej då!